Och du är snäll. Ja. Jag är snäll. Ja, det är. Jag är snäll. Ja. Jag börjar gå sömnen igen. Säker på att du låste alla fönster och dörrar. Men hur fan kan du gå i sömnen om du tar sömntabletter? Ja, jag vet inte. Kvällen innan de försvann så... Bråkade ni? Polisen, de kommer ju tro att jag... Shit, går i sömnen? Vad händer om man somnar igen?